Hej! Idag tänkte jag att ni skulle få veta lite mer om prästens kläder. Med mig har jag Johanna som ska hjälpa mig att visa några plagg. Välkommen in! Vad är det då Johanna har på sig? Det här är en alba. Alban, det är ett typiskt traditionellt historiskt plagg. Ett slags underplagg till mässhaken som har utvecklats ur den antika livklädnaden. Och alba, ordet, kommer från latin. Latinets albus som betyder vit. Och symboliken av färgen vit är hämtad från Bibelns olika texter. Bland annat från berättelsen om Kristi förklaringsdag, där Jesus kläder blev ljusare än solen. Och även från Uppenbarelseboken, där hela den himmelska härskaran och gästerna vid lammets bröllop är klädda i vitt linne. Och den vita färgen är en symbol för renhet och rättfärdighet. Och vi hittar den sen i dopdräkten och i konfirmandkåpan, där vi får iklä oss Kristi rättfärdighet. Och alban är ytterligare en påminnelse om att prästen i gudstjänsten agerar in persona Kristi. Prästens skrud har också sina kopplingar till Guds rustning, som står beskrivet om i Efesierbrevets 6:e kapitel. Och där är alban rättfärdighetens pansar. Sen har vi luvan eller kapuschongen. Den kallas för halslin och har kommit från att förr då så hade de ofta på sig en luva som skydd mot regn. Idag är den till för att skydda mässhaken när prästen tar på sig den, så att det inte kommer något smuts från prästens ansikte eller smink. Och då bevaras de fina plaggen bättre. Ja, men om den här luvan är frälsningens hjälm, är det här då sanningens bälte? Just det. Det är en gördel. Den heter singulum. Och den är också en symbol för den prästliga kyskheten. Den står för vaksamhet och kan också tolkas som det rep med vilket det band Jesus med när han piskades. Den här har ett smeknamn, albatross. Har du hört det? Ja, faktiskt. Jag jobbade tillsammans med en vaktmästare för många år sedan. Och han tyckte att det var jätteroligt. Albatross. Han gick också omkring och sjöng singulum, singulum, singulum. Kul kille. Och alban tillsammans med mässhaken, ja, det kallas för mässklädnad. Men du då, Tonja, ska inte du ha på dig något? Jo, det kan jag väl. Här, ta den här. Bra där. Du är snabb. Du ser ut som en ängel. Tack. Nu har jag på mig ett röcklin. Röcklin kommer från tyskans röcklein, som betyder liten rock. Och den har utvecklats ur alban. Den användes då av prästen när det var kallt i kyrkan, för då hade prästen en päls på sig under och så hade man röcklinet ovanpå. Idag så har prästen på sig röcklin när hon eller han inte har högmässa, utan till exempel dop eller begravning. Och ibland också vid enklare mässor. Från början så är ju inte röcklinet ett mässplagg, utan tillhör korkläderna tillsammans med korkåpan. Och korkåpan har lite felaktigt tolkats som ett exklusivt biskopligt plagg. Men det stämmer inte, utan den får användas av andra också. Till exempel så används den vid prästvigningar eller vid vigslar eller kanske en julotta. Nu har vi fått veta mer om prästens kläder. Hej då!